Okay, jdeme, jdeme. A jdeme, jdeme. Give a go on Moat and I'll just bar. Break out of hand. Nice, Nick. Down, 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 let's get up. Ah, from position. Vad var han då? Typ. Jag tror jag blev skjuten från höger. Exakt, jag tror det är här borta här någonstans. Repositioning. På 30, på 40 och så. Ser ingenting mot lila. Jag ser inte heller någonting där borta. We're in the safe zone. Disregard that. Vi ska köpa en UAV eller nå? Jag har den. Allied UAV overhead. Okej, okay, nere your där. Mark. Kan du pusha det där? Ja. Jag skulle vilja ha... Om någon pikar så kan jag dra airstriken direkt alltså. De håller på att fightas där. Jag tror att det här är vår chans alltså. Ja. Nej, där på grön. Nu om någon gång tror jag. Oh, där är den. Target right here. Enemy dropping into the AO. Enemy dropping in. Jag fick en hostile rocket. Han hoppar, han landar där uppe. Han krigar. Jag är sugen på att sno min loadout. Dipp in alltså. Men nu krigar de ju, för fan. This is Felix 3, good copy, strike and bomb. No hit on that run. Ska vi, vad gör vi? Ska vi gå tillbaka och hålla dem eller? Jag har liksom inget close-vapen riktigt. Det här är inte close. Ja, du åker ju inne alltså. Jag är inne. Ska jag protecta mig om du kan. Ja, jag vet inte var de är, de är ju uppe. De är ovanför mig. Repositioning. Throwing stun. Bomb, ska vi hålla utsidan lite då? Throwing stun. Ingen. Inne där tror jag. Är ni på översta våningen eller? Trophy system on. Yes. Oh ja. Okej, jag hörde sniper bakom. Ja. Armor box här. Det är alltså mycket här uppe om ni behöver något. Jag har fullt alltså. Armor box. Armor here. Jag lägger armor här. Eller vad säger jag? Aki. Aha. Gör det. Box some gear. Jag har med en... Enemy UAV overhead. Det finns gasmask här. Stäck. Vad gör jag? Vad gör så går ni hämta med sniper igen. Jävla fågel jävel. Jag hörde ju någon. Aj, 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 aj. Där bortifrån, bomb. Assault rifle. Ja, borta från nav. Där. On my mark. Jag pushar. Let's go. Han är downad dock. Enemy UAV overhead. Aj, jag blir downad av hans polare. Oj, bortifrån. De är bäst i världen. Borta på bajen där. På gul mark. Ta den ner då. Hallå, jag tror att jag ska. Airstrike, poppa in. You'll make it, just hang on. Jag är tveksam på dem här. Jag tänker hoppa ner utan någon annan. Gas is closing. Get to the new safe zone. Va? Vad fan nere på matsidan han träffar mig? De är här utanför nu. Där de är. Oh, men du! Ja, rakt framför mig. De här bussen. Jävlar. Jag fick inte jag downade en. Ja, han fuskar 100%. Hur? Ja, skjut med det. Vem skjuter? Alltså, ja, jävlar vad han fuskar. Jävlar. Jag fattar inte hur jag kan skjuta igen väggen sådär. Jag blir skjuten av någon annan av dem. Utan någon annan som dödar. Han fuskar där. Jag blir skjuten igen väggen där, alltså, där nere. Helt sjukt alltså. Nej, det var ryggen tror jag som stod och sköt på oss. Åh, det är så jävla tråkigt när man ska komma in i en sån lobby.